Där är din rarity! Här är dina sista väskor. Faktiskt så har jag en liten hög med väskor där borta. Är du gullig och hjälp mig? Visst, jag kan vara gullig. En hel vecka i den fantastiska staden Manhattan. Plus att mina bästa vänner kommer att vara där. Det är väl klart att vi följer med dig som stöd under modeveckan, Rarity. Inte för att det behövs, men jag är säker på att du vinner. Jag kan inte nog uttrycka min glädje över att ni kommer att vara där med mig. Men kanske så kan jag visa er. Vad är det där? Jag vet, en solfjäder! Nej, det är ett trolleritrick! Jag väljer ett kors och kommer ihåg vilket jag tog. Sen lägger jag tillbaka det, men du får inte titta för det. Det här är biljetter till den häftigaste musikalen på Broadway! Du menar väl inte Sound of Ponyer? För den har varit utsåld jättelänge. Eller menar du det? Ja visst, så är det. Oh Rarity, det hade du inte behövt. Men eftersom du gjorde det. Ja! Ja! Den här restaureringen ska jag älska honom och ner. My little pony, my little pony. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Det är så det ska vara, och med magi så går allt bra. My little pony. Det är vänskap, det är magi som gör mig glad. My little pony, vänskap är magiskt. Jag har hittat ett hotell jättenära stationen i hjärtat av den här underbara metropolen. Åh, kolla! Där är teatern där Sound of Ponyer går. Wow! Wow, Rarity. Hur lyckades du få biljetter till Simon? Oh, jag gav några idéer till kostymören så han drog i några trådar. Cool! Rarity i Manhattan. Det är det som gör Manhattan så otroligt fantastiskt. Man gör något snällt för någon pony och fix! Så gör de något trevligt tillbaka. Så att du kunde göra något trevligt för oss. Som att få otrovärda biljetter till Sound of Ponyer. Som bara är den bästa musikalen i hela Equestria. Det måste den vara om Rainbow Dash är taggad. Hon gillar ju inte ens musikaler. Jag vet. Ponyer som bara brister ut i sång och dansar från ingenstans liksom. Vem gör så? Om Manhattan, vad gör du med mig? Det är livet vart man vänder sig. Alltid något på gång, man vill vara på språng. Att kunna ställa upp för någon. Om någon är tjurig, strunt i det. Le snällt och visa givmildhet. Du kommer se att ganska snart får du något gott tillbaks. Välkommen till Hästkons hotell. Låt mig ta väskorna till ert rum åt er. Bara om du tar emot den här gåvan först. Du ska få växeln. Behåll den du, jag insisterar. Generositet att ge är det som jag är här för. Generositet att ge av det man har känns så bra. Och det är vad jag gör. Nej, du först. Men tackar. Här har du. Wow, okej. Vissa säger Rarity, ditt stora hjärta blir ditt fall. Du är mot främling som mot vän. Storstad är för kall. Men det här, det är mitt sätt. Inom mig känns det rätt. Om Mundi får in neråt, säg förlåt. Och är det något att le? Manhattan, vad gör du med oss? Och stackars killen har problem. Det är lugnt, det grejar vi förstår. Vi är ett team, fixar system. Generositet att hjälpa till är det som jag är här för. Generositet, min hemlighet. Manhattan för dig, jag allt gör.
klänningar snart kan finnas i de mest glamorösa butikerna i den mest glamorösa staden i hela Equestria. Åh, det är min största dröm. Finns det något vi kan hjälpa dig med, tror du? Nej, jag tror inte det. Klänningarna är helt färdiga. De är alla sydda av ett helt fantastiskt tyg som jag har jobbat på i månader. Stretchigt, lite tajt, glittrigt, men inte för mycket. Låter otroligt. Jag kan inte göra mer än att kolla in mina klänningar på visningen 14:00 i eftermiddag. Vad tokigt! För klockan där borta visar att det bara är 10 minuter dit. Men tråkiga trasor! Och visningen är på andra sidan stan! Om jag inte hinner dit så blir jag diskvalificerad! Taxi! Åh nej, vi måste hjälpa henne att hitta en taxi nu! Jag fixar det! Du, kompis, är den här taxin bokad? Du kan ställa dig i kö där borta, kompis. Ha? Va? Vill alla i hela stan åka taxi, eller? Jag är rädd att det är nästan omöjligt att få tag på en taxi vid den här tiden. Snälla, kan hon inte få ta den här taxin? Hon måste hinna till ett jätteviktigt möte. Jag tror inte det. Hon får ställa sig i kö som alla andra. Åh, det är ingen idé. Taxichaufförerna kör bara förbi för att komma till nästa ponny i kön. Hjulet funkar perfekt. Var ska ni fina flickor till nu då? Modehuset plats om 7 minuter. Hinner du det? Håll i dig! Hejdå! Åh, det var nära. Är det någon mer som har en krypande känsla av att vi har glömt någonting? Klänningarna! God middag, jag är designer på visningen. Alla ponnier har redan samlats vid podiet och ska sätta igång. Så du får ta med dig klänningarna och hänga upp dem bakom scen sen. Men klänningar! Hur kunde jag glömma dem? Här är dina klänningar. Dina kompisar sa att du behövde dem fort, så jag sprang hit med dem själv. Vad som helst för den snälla märren, sa jag. Du har räddat dagen! Jag klarade det! Och en sekund tid är jag också. Hejsan alla ponnier, trevligt att träffa er. Rarity, antar jag. Du måste vara Prim Hemline. Värdinnan för detta ståtliga event. Hur står det? Fröken Rarity, hur kan det komma sig att dina konkurrenter är här en halvtimme tidigt och du kommer hit sekunden innan allt börjar? Jag vet inte riktigt. När vi är färdiga här så ska ni göra allt färdigt bakom scen så att ni är redo för er stora genomgång. Du får visa dina kreationer sist. Det är ett mycket exakt schema, så försök att vara mer än några sekunder tidig. Imorgon är tävlingen som avgör vem av er som får stanna och träffa toppdesigners från hela staden. Resten av er får faktiskt åka hem. Tråkigt. Sätt igång. Jag är så glad att jag hann, Rarity. Jag också. Det verkar som att allt löser sig ändå. Kommer du inte ihåg mig? Surrey Polomer från Ponyville's knippelstuga. Ja, just det. Jag tyckte väl att jag kände igen dig. Du har inte varit hemma i år. Nej, för jag flyttade hit och försöker lyckas i storstan. Okej. Åh, kul för dig. Det är så kul att se dig. Och här är vi nu och tävlar. Okej. Ja, visst. Lyckospark. Ja, det behöver jag inte. Ska jag hjälpa dig med dina saker? Men tack, det var snällt. Oj, din kollektion är underbar. Nej du, jag är säker på att din kollektion är minst lika fin, om inte bättre. Den är okej, men inte så här. Mina kjolar till exempel, de bara skriker lite snygga detaljer. Och jag har inte den minsta aning om... Faktiskt så skulle en liten minut av det här tyget passa. Skulle du misstycka totalt om jag tog en provit? Nej, inte alls. Här, jag har en massa extra. Är säkert? Absolut. Du, det har varit jätteroligt att prata med dig och jag vill absolut inte vara otrevlig. Men jag har väldigt mycket att göra. Jag är redan lite sen så att jag... Hej, hej! Jag är här en halvtimme tidigt för min genomgång. Precis som Prim vill ha det. Ken är där borta. Men oj, tyget är makalöst. Har du gjort det själv? Ja visst, det är stretchigt men inte tight. Glittrigt men inte för mycket. Och hela kollektionen är sydd i det här underbara tyget. Det funkar på allt från kjolar, toppar och skor. Oh, bravo! Jag hade sett något liknande. Du har ju stulit mitt tyg! Jag stal det inte. Okej, du gav det till mig, kommer du ihåg? Jag gav dig en provbit till detalj!
tröjor! Inte till hela kollektionen! Och hur kunde du se upp alla de här klänningarna så fort? Fort? Ha! Det tog ju praktiskt taget en evighet för Coco Pommel. Hon höll på att få mig diskad. Jag ville vara säker på att du skulle vinna, så jag lade ner extra. Tyst! Jag betalar din assistent för att sy och hämta kaffe, inte prata, okej? Hur kan det här hända? Hon raring, ta inte åt dig. Det tar småstadsponier ett tag att förstå att i storstan sätter man sig själv först, okej? Jag hoppas att du inser hur lyckligt lottad du är som har mig som mentor. Hämta kaffe! Jag svimmar, vilken härlig eftermiddag! Vi har nästan haft för kul! Håll i dig, för resten av dagen är laddad med mer skoj! Först ska vi till frissan för att bli snygga i manarna. Sen är det snoppsmiddag på taverna! Och efter det... Sound of Pony! Allting okej? Okay? Fick du klänningarna som vi skickade med Piccolon? Men han sa att han hade gett dem till dig. Men sorry, stal dem! Jag lät en annan tävlande använda mitt unika tyg. Men hon använde till att sy upp en likadan kollektion som min. Och nu ser det som att jag har härmat henne. Min generositet har förstört för mig. Hör ni det förstörda? Vad som än gått fel så är vi här och hjälper dig igenom det. Vi gör vad som helst. Ja, absolut. Kom igen, Rarity. På åt igen. Vi behöver bara lite tyg. Sen är du på banan igen. Den här kollektionen kommer att bli makalös. Kanske till och med bättre än den gamla. Våkat djärv. Det kanske inte är kört ändå. Twilight, sy ihop de här bitarna enligt mönstret där. Du sa att om vi hoppar över middagen på tavernan så skulle du beställa mat vi kunde äta när vi jobbar. Ingen fara. Den är här om en timme. Det är väl inget problem, va? Ja, vi skulle ju egentligen sett Sound of Ponyer då. Åh, oh, jag förstår. Jag gör allt jag kan för att skaffa biljetter och det är så ni återgäldar mig. Överger mig när jag behöver er. Okej! Okay. Och se den där musikalen. Och sen imorgon bitti när ni kommer för att se modevisningen utan något mode att visa, så får ni mer underhållning. Men är det inte Rarity som går upp i rök? Inte vänskap magiskt. Rarity, lugna dig. Vad har du tagit åt dig? Vad har du tagit åt dig? Stick ni bara. Titta på er lilla musikal. Grattis små ponyvänner. Det verkar som att ni har förstått att i den här stan sätter man sig själv först. Så, det var den sista. Ah, äntligen! Varsågod! En stor applåd till för Sori Polomers sagolika kollektion! Ja! Det är tyget! Det är så originellt! Titta vem som är här. Ska du visa din härmapakollektion nu, va? Och nu, Rarity från Ponyville med hennes helt nya kollektion. Då menar jag helt nya Hotel Chic. Kanske tar hem hela tävlingen. Åh, jag vill så gärna fira med... Mina vänner, de kom inte. Åh, jag är tjockt. Bravo! Bravo! Rarity, de kommer fortfarande älska dig. Ska du inte berätta om dina underbara plagg? Jag måste gå. Kom igen, oss tillbaks!
Så här gör man bara inte. Hur står det till? Går tävlingen bra? Jag har inte tid. Jag måste hitta mina vänner. Oh, de har redan åkt. De stack tidigt i morse. Åh, nej. Tillbaka till Ponyville kan jag tro. Åh, de som jobbade så hårt för min skull. Och jag gav dem bara otacksamhet tillbaka. Vad har jag gjort? Åh, här har du. Fröken, jag har inte gjort någonting. Om Manhattan, vad har jag gjort? Hur har jag spelat mina kort? Förlorade mig själv. Mina vänner gav allt. En handling så snäll. Men jag gav dem inget förutom själv. Nu är jag ensam här. Jag behöver prata med Prim Hemline. Jag måste tillbaka till Ponyville, men först vill jag tacka henne för att hon... Nej. Du borde hålla dig borta från henne nu. Hon är ganska så arg, eller hur? Montarien är ju... Men jag fattar inte. Åkte den inte hem? Vi missade visningen för att vi försov oss. Suri berättade att du förlorade. Vad tråkigt. Förlorade? Vet ni vad? Jag bryr mig inte ens. Jag är bara glad att ni är kvar efter hur jag behandlade er. Tänk att jag utnyttjade er vänskap på det där sättet. Hur kan ni se bortom det? Ja, du var ganska rutten. Wow, Applejack. Jag vet att din grej är ärlighet, men kom igen. Du kanske inte visade din bästa sida igår. Men vi känner dig och vi skulle aldrig låta en sån sak förändra sättet vi känner för dig. Åh, tack ska ni ha. Ni är verkligen de mest underbara vänner en pony kan ha. Och jag har redan bokat in att gottgöra er eftermiddag. Jag hoppas att ni är tillgängliga för en specialföreställning av Sound of Ponyer. Och så ska en slipsten dras. Ganska smart att jag övertygade henne att hålla sig borta från Prim, va? Vi vill ju inte att hon ska få reda på sanningen, eller hur? Jag är... bättre än vad jag föreställt mig. Jag älskade det! Jag menar, det var okej. Hur kunde du få dem att göra en extra föreställning bara för oss? Kommer du ha kostymören som fixade biljetterna? Jo, jag ska göra alla kläder till hans nästa show! Här i Manhattan? Ja... Jag kommer att behöva vara borta från Ponyville ett tag. Jag ville så gärna att ni skulle få se musikalen och få jobba som designer i Världens chans. Vi vet. Vi är glada för din skull, Rarity. Det är bara tråkigt för oss. Får jag vara med er? Visst. Kom du bara. Det är första priset från modeveckan. Med mitt namn på. Men jag trodde jag förlorade. Det gjorde du inte. Du vann. Suri hoppades att om du inte hämtade ditt pris så skulle domarna diskvalificera dig så att hon skulle få första pris. Så hon ljög så att du och dina vänner skulle gå. Och jag ljög också. Jag har jobbat för Suri så länge så jag började tro att man ska sätta sig själv först i den här stan. Tills jag såg hur generös du var mot dina vänner och hur generösa de var mot dig. Det fick mig att tro att det finns något bättre för mig där ute. Så jag sa upp mig. Jag tog med mig något till dig som tack. Du lär väl behöva ett jobb nu när du inte längre jobbar för Sorry. Vad skulle du säga om att jobba med min vän och göra kläderna till hans nästa show? Manhattan var storslaget.
Och det var i denna magnifika metropol som jag lärde mig att trots att det finns de som vill utnyttja ens generositet så ska man aldrig någonsin överge sin egen generösa personlighet. Inget kan kännas värre än att tro att man har utnyttjat sina vänners generositet. Okay.